Louis, Carl och Ella tjänade tillsammans 40 800 kronor. Carl tjänade 60% mer än Louis och Ella tjänade 20% mindre än Louis. Hur mycket tjänade var och en? Ska vi kolla först vem som har som vi inte vet. Carl vet vi det, Ella vet vi, så det är Louis ska vara X. Carl tjänade 60%, det betyder mer än, så det är 1,6. Vi tar så här då. X adderar med 0,6x, då är det 1,6x. Och Ella är det ju x subtraherar med 20% mindre, så har vi 0,2x. Där har vi 0,8x. Tillsammans har vi 1 där. 2,4 så har vi 3,4x är lika med 40 800 kronor. Dividerar vi båda med 3,4. Då har vi x är lika med 40 800. Dividerar med 3,4. Det är 12 000. Då har vi här 12 000 kronor för Louis. För Carl multiplicerar vi det med 1,6. Det är 19 200. Och resten är ju för Ella. Så har vi 40 800. Så trär med 12 000. Så trär med 19 200. Så är det 9 600 kronor. För Ella, det går bra också så här. 12 000 multiplicerar med 0,8. Därför att det är 80%, 20% mindre. Så är det också 9 600.